Då ska vi då prata om andra världskriget som var från 1939 till 1945. Och till att börja med så kan det vara bra att det är några personer som vi har koll på. Den första är ju herren vi ser uppe till vänster som är president Roosevelt från USA. Den i mitten då är ju Josef Stalin som är diktator i Sovjetunionen. Vi har premiärminister Winston Churchill längst upp till höger. Och längst ner så har vi då Adolf Hitler som är diktator i Tyskland. De här 4 herrarna kommer vara oerhört viktiga när vi diskuterar andra världskriget. Och personer som man borde ha koll på helt enkelt. Men vi måste börja med Versaillesfreden. Som då avslutade första världskriget. Och Hitler är ju väldigt emot Versaillesfreden och tar sig upp politiskt i stor del genom att vara emot den helt enkelt. Och han bryter mot Versaillesfreden genom att placera soldater i renlandet som ni ser på kartan där. Han upprustar också armén, vilket han då inte fick enligt villkoren på Versaillesfreden, och införde allmän värnplikt för att helt enkelt kunna bygga upp sin armé. Han bygger då också ut flottan och flygvapnet ytterligare. Och allt det här bryter ju mot det som Tyskland tidigare har gått med på när de helt enkelt har när de signade Versaillesfreden. Och man siktar nu in sig på Österrike och Tjeckoslovakien. Och även Polen till slut. Då själva kriget kommer att bryta ut. Och 1938 då så blir Österrike tyskt. Och som ni ser på bilden här så är ju den här att Österrike blir tyskt är ju egentligen ingenting som möts av speciellt mycket motstånd, utan det avfyras inget skott och till stora delar så är det här något som välkomnas. Det här är liksom ingen erövring som man brukar tänka på det. Och det här med att erövra inom just nazismen är väldigt viktigt. För som vi pratade om när vi pratade om mellankrigstiden tidigare så är ett Lebensraum ett väldigt viktigt begrepp inom nazismen. Och de säger då att det överlägsna folket som nazisterna tror att den ariska folket, tyskarna, är att de ska få mer utrymme. Det kallar man för Lebensraum, livsrum. Att det tyska folket ska ha rätt att ha större områden och breda ut sig på för att de då tror att de är den överlägsna rasen. Så därför då så ska man då ta områden från andra grupper och att det tyska folket har rätt att breda ut sig. Och Österrike är då ett exempel på att det blir en del av Tyskland. Och en annan anledning till att Österrike är så viktigt är ju faktiskt att det är ju där som Hitler föds. Så Hitler är nog väldigt nöjd med att kunna återvända till Österrike som ledare för Tyskland. De tar också en bit av Tjeckoslovakien. Och i 1939 så kommer Stalin och Hitler överens om en pakt som kallas Molotov-Ribbentrop-pakten. Och den här pakten går helt enkelt ut på att Tyskland och Sovjetunionen bestämmer sig för att inte anfalla varandra. Utan de ska helt enkelt låta varandra vara i fred. Och de ska också dela upp Östeuropa. Och vi kommer att se det på en karta alldeles snart hur den här uppdelningen sker. Och jag har ju lagt hjärta mellan de här två diktatorerna. Och egentligen är det lite missvisande. För de här två, Stalin och Hitler, är egentligen inga polare. Utan de är egentligen två diktatorer som liksom
vill vara i fred ett tag. Men de vill skjuta på ett eventuellt krig. De vill att det inte ska vara några konflikter på östfronten. Men de här två herrarna är ju både paranoida och väldigt lättretade. Så den här pakten kommer inte hålla spelet länge. Och de är ju liksom inga direkta polare. Men just nu så vinner bägge de här på att inte anfalla den andra. Och därför går man med på den här pakten som heter Molotov-Ribbentrop-pakten. Och här ser vi då på en karta hur man delar upp Europa. Så att allt det som då är lite ljusrött är ju det då som Sovjetunionen ska ta över eller ha inflytande över. Och allt det som då är ljusgrått är då det som tyskarna och Tredje riket ska ta över. Så där ingår ju bland annat då västra Polen som vi ska se alldeles strax kommer bli erövrat. Så det här är då dealen som Stalin och Hitler har. Och det är nu då som man ser det som att andra världskriget på riktigt tar sin början. Det är när Tyskland attackerar Polen. För tidigare så när Hitler tog Österrike och Tjeckoslovakien så har det liksom inte, det har inte blivit några regelrätta krig. Men nu så blir det faktiskt krig. Och tyskarna, till skillnad från exempelvis under första världskriget, så har man en ny taktik. Tyskland erövrar Polen på ett par veckor och man gör det med vad man kallar blixtkrig. Och tanken då är att man först flyger in och bombar städer och därigenom försvagar sin fiende. Och städer är ju ofta viktiga mål. Det är som man vill ta över dem, men där finns ju också väldigt viktig infrastruktur för att allt ska fungera. När städer och annat har bombats skickar man in tanks, pansarvagnar då, för att helt enkelt göra det lättare för Tyskland att vinna mark. Och sen när pansarvagnarna har kört fram, då kommer soldaterna. Så på det viset så slipper man den här långsamma krigsföringen och det här skyttegravskriget som man exempelvis hamnar då i under första världskriget. Det här sättet gör ju då att erövring går mycket, mycket fort. Och Storbritannien har ju haft som villkor att Tyskland inte ska ta några fler områden, för då blir det krig. Och nu då när Tyskland bryter den överenskommelsen och går in i Polen, så är då överenskommelsen bruten och det blir en krigsförklaring. Och vi ska då prata om Norden under andra världskriget. Och på bilden till vänster ser vi finska soldater under finska vinterkriget. Och mannen till höger är Per Albin Hansson, som är känd för att han var Sveriges statsminister under kriget. Han är också känd för att det var under hans regi som begreppet folkhemmet myntades, att Sverige skulle ha ett utbyggt välfärdssystem. Grunden lite till det som vi har idag. Så han är känd för flera saker, men nu ska vi då fokusera på rollen under andra världskriget. Men innan dess så ska vi fokusera på Finland. Vi har då finska vinterkriget. För Sovjet då, enligt Molotov-Ribbentrop-pakten så har ju de rätt till Finland, säger de. Så Sovjet attackerar då Finland och man motiverar det för att man vill skydda Leningrad, som ligger ganska nära. Så man vill ha en buffertzon mellan sig och liksom resten av Europa helt enkelt. Men grejen är att det här kriget går inte speciellt bra för Sovjetunionen. Den röda armén, alltså Sovjet, är sämre organiserad och väldigt omotiverad om vi jämför med den finska armén
som slåss för sin nation liksom. Och sin rätt till självbestämmande. Så den finska armén är mycket, mycket mer motiverad än vad den sovjetiska är. Så därför så lyckas faktiskt inte Sovjetunionen ta så stora områden från Finland. Till slut också måste Finland sluta fred med Sovjet. Och då i den här överenskommelsen då, så ingår då att du förlorar vissa områden till Sovjetunionen. Man går inte, man förlorar lite, men man bekämpar Sovjet väldigt mycket i det här. Så att det är helt enkelt väldigt mycket av den sovjetiska armén som tar väldigt mycket stryk under finska vinterkriget. Och om vi ser på affischerna så står det att Finlands sak i vår för en större kamp kom med i frivilligkåren. Och som vi alldeles strax ska prata om så är ju Sverige neutrala under andra världskriget. Så därför så är det helt enkelt en frivilligkår från Sverige som kämpar i finska vinterkriget. Då var det alltså svenska män då som fick frivilligt anmäla sig att delta i finska vinterkriget för att kämpa mot Sovjet. Men då sågs de inte för Sverige utan då ansågs de vara frivilliga helt enkelt. Det var väldigt viktigt. För som sagt så var Sverige neutrala. Vi tog då emot krigsbarn från Finland, alltså områden där det var krig. Barnen då kunde man skicka till Sverige, så togs de hand om i Sverige under kriget. I vissa fall så skickade de tillbaka till Finland när kriget var slut. I andra fall så adopterades de av svenska familjer. Och det var inte alltid att de finska föräldrarna godkände det, utan att de barnen kom helt enkelt aldrig tillbaka till sina föräldrar. Liksom. Så det finns exempel på att de här finska barnen helt enkelt blir kvar i Sverige. Men vi tar då emot krigsbarn då från Finland för att stötta upp. För att vara neutral är ju i ett krig har ju sina utmaningar i den meningen att du får inte rätta upp någon sida för mycket, för då blir du helt enkelt erövrad. Och ett sådant exempel är att vi skickade tyska soldater fick åka tåg då genom Sverige till Norge då för att underlätta och det underlättade ju såklart ockupationen av Norge som vi alldeles ska prata om, men det är ju också liksom någonting som Sverige var tvungen att gå med på då för att hålla sig utanför kriget. Och vi handlar också mycket med Tyskland alltså där under kriget. Men i takt med att det går sämre och sämre för Tyskland under andra världskriget så kommer ju Sverige kunna ha en kaxigare ton mot Tyskland. Men så länge Tyskland ser ut att vinna kriget så är Sverige allt mer tillmötesgående helt enkelt. Och så lyckas ju faktiskt Sverige klara sig igenom hela för andra världskriget utan att vara ockuperade och kunna fortsätta vara neutrala. Några som inte hade samma tur är då Danmark och Norge som 1940 ockuperas av Tyskland. Tyskland tar Danmark på en dag ungefär, och Norge som är lite längre tas då på 2 månader. Och anledningen till det här, det är ju dels klart att Hitler vill ta över områden, men det är också för att det är en väldigt bra kust där mot Storbritannien som man vill åt helt enkelt för att ha en strategisk fördel. Så därför så ockuperas både Norge och Danmark. Så på varsin sida om Sverige då så utkämpar Finland ett krig mot Sovjetunionen och Danmark och Norge ockuperas av Hitler och Nazityskland. Hitler bestämmer sig också för att gå in i Frankrike. Den 10 maj då så marscherar tyskarna genom Belgien där man har försökt marschera in tidigare och använder den här blitzkrig-taktiken.
Och det tar då bara några dagar innan britterna då är utpressade ur Frankrike, för det är ju brittiska soldater i Frankrike, för de är ju allierade. De pressas ur, och sen så tar faktiskt Tyskland Frankrike på 6 veckor ungefär. Det är extremt snabbt. Och det är ju den här blitzkrieg-taktiken då som gör att det går så här fort. Och det här ses ju naturligtvis som väldigt, väldigt förödmjukande nederlag för Frankrike. Och just att det går så här fort också. Och det är ju självklart något som kommer påverka kriget. Och när Frankrike ger upp då, så åker faktiskt Hitler till Frankrike för att möta den nya statschefen Philippe Pétain. Han har då blivit statschef i samband med att Hitler tog över ungefär. Och då bestämmer man då det här villkoren för vapenstillståndet. Så man förhandlar helt enkelt fram det. Så att Hitler har nu i praktiken kontroll över Frankrike. Och den tidigare regeringen har fått lämna helt enkelt. Och vi ser Hitler skaka hand med den nya statschefen, och vi ser också Hitler framför Eiffeltornet. Och när Hitler då kommer tillbaka till Tyskland så möts han ju såklart som en hjälte, eftersom han har lyckats att ta över Frankrike på så här kort tid. För att vi måste nu förstå att för Hitler just nu så går det väldigt bra i det här kriget. Han får Österrike, Tjeckoslovakien, Polen tar han på rekordtid, Danmark och Norge har fallit, Frankrike har också gått relativt smärtfritt. Det går ganska bra för den tyska armén. Och det är liksom något vi måste ha i åtanke, att i Hitlers huvud antagligen så hade han väldigt gott självförtroende och liksom kände att den tyska armén är oövervinnlig helt enkelt. Och nu ska vi se en karta på ungefär hur det ser ut just nu. Frankrike ska också snart falla, så Frankrike ska egentligen vara grått på den här kartan också. Men det gråa är då det som där Tyskland har antingen erövrat eller har inflytande. Så det är ju väldigt stora landområden som Tyskland nu kontrollerar. Det ser ganska mörkt ut för resten av Europa. Vilket leder in oss till Storbritannien. För om vi nu tänker oss så börjar ju Storbritannien bli lite ensamma, speciellt efter att Frankrike faller. Liksom. De har ju både under och öster om sig så har de ju den tyska områden, tyskkontrollerade områden. Och tyskarna då börjar då bomba Storbritanniens städer. Och de här bombningarna kallas då blitzen, och då måste ju såklart brittiska medborgare gömma sig i källare och tunnelbanor och allt sånt där. Men med tiden så blir britterna bättre och bättre på att skjuta ner tyska plan. Och Hitler lyckas aldrig riktigt komma i land på Storbritannien. Eller i Storbritannien. Han kommer liksom inte fram. Och det är kanske inte jättekonstigt egentligen när vi tänker efter. För tidigare så har ju man använt sig av blitzkrieg-taktiken. Men eftersom Storbritannien är en ö så kan du ju liksom inte rulla in med pansarvagnar på samma vis. Det kräver ett helt nytt sätt att helt enkelt bedriva krig mot den här ön. Och det är ju någonting som liksom Tyskland uppenbarligen inte klarar ganska bra. Plus såklart att Storbritannien är ju en väldigt stor flottnation. Så att när då Hitler försöker ta sig in i Storbritannien så blir det här hans första stora militära förlust. Det har ju gått så bra för Hitler tidigare, men nu för första gången så vänder krigslyckan. Och som vi ser på bilden här så har vi då premiärminister Winston Churchill då, som håller kända radiotal för att motivera och sånt. Motivera den brittiska allmänheten helt enkelt. För radion är ju väldigt viktig för att
kommunicera ut. Va? Nu har vi då kommit till ett annat av Hitlers större misstag. Operation Barbarossa. För nu är pakten mellan Hitler och Stalin död. Han bryter Molotov-Ribbentrop-pakten och går in i Sovjetunionen. Och här är ju grejen också att Hitler tror ju att den tyska armén är oövervinnlig, och det har ju gått väldigt bra väldigt länge tidigare. Så därför tänker man ju att självklart så kommer ju Sovjet också falla. Och också finns det ju dels stora områden, men det finns också områden med många judar som man vill kontrollera och skicka in i döden helt enkelt. Så därför så är just östfronten viktig för Hitler då. Så därför så bryter han pakten och går in i Sovjetunionen. Sen finns det också fler orsaker till att han gör det. Och det är nu att han vill ha kontroll över Volgafloden och oljefälten i Kaukasus. Oljefälten är ju väldigt viktiga för att kriget drivs av olja. Samhället drivs av olja. Det är liksom det som är liksom blodet i ekonomin. Och det behövs ju när man har bedrivit krig. Och floderna är ju det man transporterar runt saker. Det är en jätteviktig del av infrastrukturen. Så för att kontrollera de här områdena så har man väldigt goda förutsättningar att kunna bedriva ett krig. Så tyskarna rycker då fram mot staden. För vi kommer nu hamna i ett krig som heter slaget i Stalingrad. Så man rycker då fram mot den här staden och bombar den med Luftwaffe. Och Sovjet backar då inte i den här striden. Utan det sker mycket, mycket intensiva gatustrider. Och eftersom det här just är staden Stalingrad så är det ju här ju väldigt viktigt för Stalin. För han vill ju inte förlora staden som bär hans namn liksom. Och Hitler är ju också väldigt motiverad att ta den här staden. För att det är en himla flex att ha Stalingrad. Där det liksom som bär din motståndares namn. Det är en himla viktig del va. Så därför så är det här ett slag där ingen sida riktigt vill ge sig. Hitler förbjuder liksom sina generaler från att kapitulera, men till slut så gör faktiskt hans general det ändå. Tyskarna kommer förlora det här kriget. Och vad blir då konsekvenserna? Jo, tyskarna förlorar resurser. Naturligtvis är det en oerhört kostsam förlust. Men vi har också återigen att den här oövervinnligheten som man tidigare var nervös för, att den bryts. Och naturligtvis att Sovjet då vänder och börjar gå på offensiven. Och när det är tryck både på väst- och östfronten vet vi om första världskriget att det är ofta en källa till problem. Det är svårt att bedriva krig på två olika fronter. Och här ser vi då en karta över var Stalingrad ligger idag. Och också naturligtvis foton från kriget och de här intensiva gatustriderna som vi ser. Så här ser då det ut just nu att vi har Storbritannien och USA är ju allierade, och Sovjetunionen har ju nu hoppat in på den allierade sidan just för att de är angripna av Tyskland. På andra sidan har vi Italien och vi har Tyskland och vi har Japan. Men vi har ju inte pratat så mycket om USA och vi har inte pratat så mycket om Japan. Och det ska vi faktiskt göra alldeles nu. Vi ska prata om Pearl Harbor. Det är en flottbas som ligger på Hawaii. Och Japan anfaller då Pearl Harbor, den här flottbasen. Och det här är ett angrepp som man inte riktigt förväntar sig ska komma. Man blir jätteförvånad.
Och anledningen då är för att Japan liksom vill ha kontroll över Östeuropa, och attackera flottbasen då på Hawaii är ju strategiskt väldigt, väldigt viktigt. Va? Och eftersom USA inte ser det här komma, så är det här en himla chock. De är inte förberedda på att de ska gå in i kriget. Och USA är ju också väldigt ovana att bli attackerade på sitt eget område. De har ju exempelvis under första världskriget har de ju bedrivit krig, men då gör de ju det i Europa och inte i USA. Så att det här kriget kommer så pass nära, det är man inte alls beredd på. Och det här leder ju då till att USA faktiskt går in i kriget mot Tyskland och Japan. Man väljer att prioritera Tyskland för man anser att Tyskland håller på att bli ett större hot. Man vill inte att Hitler ska ha kontroll över Europa. Men man kommer också att bedriva krig mot Japan också. Och vi kommer komma in på hur det ser ut. Men amerikanerna blir alltså jätteförvånade över det här. Alltså de ligger i princip och sover när de blir attackerade. Men de finner sig och då förklarar då krig mot både Tyskland och Japan. Och detta leder då in oss till D-dragen, slaget vid Normandie. För med den amerikanska armén så ger ju det såklart de allierade de är mycket starkare helt enkelt. Så nu börjar man då pressa tillbaka Tyskland. Och nu är det viktigt då att kunna landstiga och ta kontroll över områden, så att du kan skicka in resurser och så vidare. Och då tänker man då att det ska då ske här vid Normandie. Så USA och Storbritannien går då i land på den här franska kusten och pressar tillbaka Tyskland. Och som ni ser på fotot här över, så är det helt enkelt att man åker in med båtar och så får man vada i land. Och på stranden då så har ju tyskarna placerat kulsprutor för att kunna helt enkelt skjuta ner angripare. Så det är väldigt många som dör här när man landstiger på D-dagen. Det är liksom fruktansvärda scener på när och många tar sig liksom aldrig ens upp i vattnet, för de möts ju av kulsprutorna direkt när de kliver ur båten liksom. Det finns ju den där längst fram som bara faller ner, och så får man försöka springa ut, och många blir ju ihjälskjutna på en gång helt enkelt. Men den här invasionen av den här stranden då blir ju då framgångsrik, och det gör ju att man pressar tillbaka tyskarna, och den franska regeringen kan då återvända till Frankrike för de har tidigare varit i exil. Så nu är de då tillbaka i Frankrike. Så nu pressas ju Tyskland återigen från 2 stycken håll. Vi har Sovjetunionen kommer österifrån, och västerifrån så kommer ju USA och Storbritannien. Så från 2 håll nu pressas Tyskland. Och vi har ju sett hur det har gått tidigare. Det har ju inte gått jättebra. För Tredje riket faller då just för att det är de här 2 hårda presser från 2 håll. Vi har massiva bombanfall. Och här är ju Tyskland i kris, för de kan inte producera. De kan inte producera tillräckligt, och exempelvis flygplan. Så det är den tyska industrin som inte mäktar med det här. Och exempelvis så har vi då flygplan som de inte kan producera. Så till slut så kommer Sovjeterna att vandra in och ta Berlin. Hitler tillsammans med sin alldeles nygifta fru kommer att ta livet av sig i en bunker och sen brännas, för att han vill inte att någon ska hitta hans kropp, för att han har sett vad som har skett med den italienska diktatorn Mussolini
när han dog. Nämligen att de hängde upp honom upp och ner och spottade på honom. Och han vill inte att det ska hända med hans kropp efter att han har dött. Så därför så beordrar han sina soldater att bränna honom då när han har tagit livet av sig. Och helt enkelt så kapitulerar till slut Tyskland. Och de är ut ur leken så att säga. Vi har ju Japan kvar. Och Japan vägrar att ge upp. Alltså de har verkligen en tanke på att de ska slåss till absolut sista man. Det finns liksom inga tankar på att man ska ge upp där. Och därför så väljer president Truman i USA. Och USA har fått en ny president för att den president som var president tidigare, Roosevelt, han har gått och dött. Och då har USA fått en ny president som heter Harry Truman. Och han väljer då att släppa 2 atombomber. Hiroshima och Nagasaki. Och det här är ju, atombomben har man ju tagit fram så i en tävling med resten av världen. Att den som får den här vapnet först är den som vinner krig kan man säga. För det här är ju ett oerhört mäktigt vapen. Och det är en jätteprocess för USA att ta fram den här. Man bygger man tar massa vetenskapsmän och så bygger man en stad i öknen där de får sitta och forska och experimentera om det här. Så lyckas man få atombomberna att fungera. Och man släpper då varsin atombomb på de här 2 städerna. Och de här städerna med förintade, de finns ju inte kvar. Och Japan då, efter sett denna oerhörda förstörelse väljer att kapitulera. Och det här är ju, man har inte sedan dess släppt en atombomb. Och man är ju oerhört rädd för att släppa atombomber just för att det är inte bara att hela städer bara försvinner eller att mängder av människoliv förorsakas, utan det är också att det är en miljöfara när strålningen som skapas av atombomber gör att du kan inte riktigt återvända dit direkt för det är farligt att bo. Så att atombomber kan förstöra oerhört mycket och det är ett helt nytt typ av vapen. Och det är ett vapen som kan förstöra saker på ett sätt som vi aldrig tidigare har sett. Liksom. Och det är ju någonting som såklart gör många världsledare väldigt nervösa. Men USA är då först, och en annan anledning till att man släpper atombomben, det är för att man vill visa för resten av världen att jag är starkare. Det är egentligen det man vill flexa musklerna för resten av världen. Allra mest Sovjetunionen som de sen kommer hamna i ett kallt krig med. Men det är en annan historia. Andra världskriget räknas i alla fall nu som officiellt över. Och dels då för att tyskarna kapitulerar. Under den här Jalta-konferensen i februari 1945 så enas de här segrande nationerna om att dela upp Tyskland i 2, Väst- och Östtyskland. Och kriget är nu officiellt över.